VSK-bandy laddar in för match igen efter 2 veckors uppehåll. Hur har tankarna gått de här veckorna? Nej, det har varit skönt att få ladda om. Och det är rätt gött. Vi har ju haft alla hemma. Sen har vi väl haft lite skador och sjukdomar som har stört lite grann. Men det har varit riktigt skönt. Bra snack och bra träningar. Så att, ja, det känns gött inför de här 4 sista matcherna som är kvar. Ni har varit inne i en träningsperiod nu. Har ni tränat något annorlunda nu än när ni har haft matcher? Ja, vi har ju kunnat kört på lite hårdare och jobba mer med fysiken under de här 2 veckorna. Och så har vi lättat lite på det nu i slutet och kört lite snabbare och lite rappare grejer. Men det har blivit rätt mycket annorlunda. Vad är statusen på laget? Alla friska och hela nu? Nej, vi har lite sjukdomar och lite skador kvar. Då, och det är väl det som känns lite tråkigt. För just nu vill man ju ha alla tillgängliga till spel. Då, så vi får väl se lite till onsdagsmatchen hur det ser ut. Som du sa, ni har haft hela laget samlade hela tiden. Vad har det betytt för er? Ja, det känns som tränare känns det skönt. Sen lite tråkigt för Pekka att han inte kunde vara med i bandy-VM, men han behöver vara hemma och kurera sig och sådär. Men det är ju rätt gött för man får snacka ihop så liksom alla här och det känns riktigt bra när man får vara ihop sådär. Som du sa, nu väntar 4 tuffa matcher. Vad känner du inför dem så här spontant? Ja, det är väl... Vad ska jag säga? Både och. Det är ju naturligtvis. Men mest åt det roliga hållet. Att det är nu i slutet på säsongen. Och det börjar bli lite vår ute. Sådär. Så ja, jag tycker det ska bli roligt och inspirerande att spela de här matcherna. För att nå slutspel så krävs minst 5 poäng. Om ni möter alla de 3 lag som jagar er plus Bollnäs nu på onsdag. Hur känns det att ni möter de 3 lagen som jagar er? Jo, men det är väl okej, det är väl bättre det än att möta 4 topplag liksom sådär. Så att det känns, det blir ju, vad ska jag säga, matcher som verkligen gäller fullt ut, så att, och det tycker jag är roligt att det är. Lite slutspelskänsla redan nu kanske? Ja, det är väl där det blir den karaktären på de här matcherna, att det blir lite slutspelkänsla, men det är väl så som det har varit över hela den här säsongen, att liksom det har varit varierande resultat, och det kommer väl att bli i fortsättningen också. Av de här 4 matcherna så kommer det nog att bli lite varierande resultat om man tittar på alla matcher som ska spelas. Så jag tror att de här topplagen kommer att ändå shapea upp sig lite de här sista matcherna. På onsdag väntar alltså Bollnäs hemma. Vad är det som gäller den matchen? Jag tror att nyckeln är tålamod mot Bollnäs. Bollnäs spelar ju rätt defensivt och kommer nog att ha rätt mycket folk hemåt. Och så har de rätt vassa avslutare, bra på hörnor är de som de brukar sätta några stycken. Så jag tror att vi får ett väldigt stort tålamod i vårt offensiva spel. Så det tror jag. Tar ni med någonting från vinsten på Säfstås mot dem tidigare den här säsongen? Ja, det är klart att man gör det. Att det känns bra att spela mot dem och vi vet att vi kan vinna mot dem. Så det är klart att det betyder något. Men å andra sidan var det väldigt länge sedan. Liksom det har hänt saker och ting i båda lagen under den här resans gång. Men det är alltid skönt att ha det med sig att man har vunnit mot dem. Du har tidigare under säsongen sagt att man inte ska ändra spelsätt. Men har ni något S i rockärmen att plocka fram så här i slutet? Ja, men det är vissa, några såna här grejer som vi har ändå vässat. Vårt spel kommer ju inte att se helt annorlunda ut, men några såna här grejer som vi kanske mer fokuserar på då och kör lite mer utav och använder oss mer utav. Mer så än att vi ändrar hela vårt spel, men lite grann, ja, lite andra tankar sådär och lite mer fokus på andra grejer. Har du bestämt hur du formerar laget? Nej, det har jag inte. Som sagt, eftersom det är lite skador och lite sjukdomar så får vi avvakta träningen imorgon och se hur det ser ut. I grova drag har jag det, men vi får se imorgon vilka det är som är tillgängliga. Så, men vi spelar med dem som är tillgängliga i alla fall. Du har tidigare sagt att man inte ska ändra spelsätt så här mitt i en säsong. Men har ni något
Rocky Söderman. Annars kan det vara Rocky Söderman. Du kan ta om den om du vill. Ja, jag tror jag. Du har tidigare sagt att man inte ska ändra spelsätt så här mitt i säsongen. Men har ni något rock... Rock Söderman. Nej, det är så vi är nu. Vi måste skaffa en sån här. Du har tidigare sagt att man inte ska ändra spelsätt så här mitt i säsongen. Ja, nu det här har varit ju jätte... Ställer du någon annan fråga? Ja, jag kör någon annan fråga.